Nu smyger vi på tjejernas träning här. De inte ser oss mellan träden. Han står där borta. Ni ser oss. Kom. Vi går närmare. Men tur att du har vinner med dig. Jag kan inte gå och filma samtidigt. Ja, just det, vi smyger. Snuskfarbrorn bara smyger på flickan. Hälsovarning. Kolla på små flickan. Jag säger tant, vad är det? Elin utklädd grönt. Tack för dagens andra träning. Då går vi in och kollar vad tjejerna för sig den här gången. Ja, här skriks det. Nästa gick över till det orangea laget.
Jag tänker att de andra tjejerna är där borta. Bessie. Sandra. Fan, Elin då? Där borta Elin, nu ser jag henne. Sandra, Elin, Bessie. Jag vet inte. Jag vill rösta skåpen. Du vill rösta största. Ja, men du står ju mitt i vägen, Tarsan. Men äta. Ja, jag ska äta. Tre stycken av fyra möjliga. Vanessa står borta i orange någonstans. Bakgrunden, kan det där vara Vanessa? Nej, det var inte någon annan. Vanessa där, bollar nej. Nu va? De kastar nu. Där är Vanessa. Mm. Och de kör en gammal klassiker. Nyckeln. Jag har inte den, tog du utav mig alldeles nyss? Jag ger dig tillbaka den. Nej, det gjorde du inte alls det. Det inte. Nej, var du tar bli nyckeln då? Jag kollar fickorna. Mamma. Jag vet inte, fråga mamma om någon. Jo, jag ger dig dem. Nej. Jag tog. Jag har inte tid med, jag håller på att filma här borta. Men pappa. Men jag har inte nyckeln. Lägg dem där borta. Ja, de ligger på bänken då kanske. Hela fotbollsskolan samlad. Möte. Eller något. Ja. Mm. Okej. Okay. Så är tjejerna och sånt där borta. Tjej Elinsson, har det gått bra? Ja. Nu
så trött ut. Åh, inte rumpan. Inte rumpan. Ja. Hej brudar. Hej. Vad säger pappa? Hur är det med er andra då? Ja. Är ni trötta? Ja. Jag kan inte släppa mig, jag är så jävla ont i låren. Här kommer jag vara. Han är på den här. Hälsa till era föräldrar nu så ska jag skicka det till dem. Testar ni? Du behöver inte hälsa till dina föräldrar, de är här. Jag har lagt ut filmen från igår på YouTube, tänkte jag ska lägga ut det här också. Nej, jo. Pappa, de får tillstånd. Pengarutdelningen för kvällens godisinköp. Ekonomi, de har i samfärden verkar som. Hej då, sötnos. Var ska ni nu? Berätta för kameran var ni ska gå. Nu ska ni gå och duscha och sen ska ni äta middag. Men du får inte följa med. Nej, vad tråkigt att höra. Hej då. Hej då, vi hörs sen. Kväll kommer vi nog ingen mer, va? Vill ni att vi ska komma någon mer eller? Ni kan ringa oss sen, ni skulle köra femkamp eller något ikväll, va? Ring och berätta vart ni är. Duschar och käkar så går ni till Ica och sen femkamp så blir ni igen och sånt. Men ni kan ju spara lite godis då till efter femkampen också så ni kan sitta där ni ska sova. Har men det är väl fint att ha typ era köpa godis och läskmat. Ja, vad mysigt. Det blir väl jättebra. Vi hörs sen, tjejer. Hej då.